Vi testar om det finns lite ljud. Så. Det verkar ju gå bra. Så. Tjena. Det är inte så man blir sugen på en birra alls.
Lillördag är det väl. Kanske skulle jag mutat där, men nej. Jag är dansk, jag får säga sånt. Ja, det är kultur. Ska vi börja? Trots allt kvart över.
Jag kommer sitta ner igen idag. Anledningen till det är min brutna stortå. Och jag ska försöka titta mer in i kameran än på tavlan som jag gjorde senast. Det fick jag stark kritik av Kenneth. Så vi får se hur det går. Får vi se om vi kan lyckas med det. Webapp, kursmandet. Vi kör kursintroduktion först och sen kör vi lite JavaScript. Lite blandat sådär. Sen, vi ska titta på Fetch, vi ska titta på XML HTTP requests. Vi ska titta lite på promises. Det är inget som programmen på samma sätt har med som från tidigare. Kurspaketen hade ju en del promises i Linux-kursen, men programstudenten hoppar direkt till async await. Men vi ska titta på hela kedjan och hur vi går väl från callbacks över promises och till och med kunna använda async await. Sen ska vi titta lite på typografi som den allra sista biten. Så vi får se. Det blir en hel del slides här i början och sen hoppas jag på att det blir bättre efter pausen eller bensträckan vi tar. Men formell kursintroduktion, det är ju sånt som vi egentligen måste göra. Så vi kör igenom det. Webapp heter kursen på DBWeb. Webapplikationer för mobilenheter, DV1609, DV1546 är ju mer officiellt. 1609 är programmen som går det och sen av någon administrativ anledning så var vi tvungna att ha med gamla kurskoden DV1546 för kurspaketerna. Det var mycket krångel. Men DV1609 är den som gäller. Vill ni titta på kursplaner och formella sådana grejer så är det DV1609 ni kan söka på. Förkunskaper, 15 HP-programmering, 6 ska vara JavaScript, inte så mycket där. Innehållet däremot, vad är det vi ska göra i kursen? Jo, vi kommer använda oss av HTML5, CSS3 och sen kommer vi använda JavaScript, vilket ni ju säkert redan har märkt. Vi kommer använda JavaScript mot API och JSON. Det blir jättemycket JSON ni kommer bekanta er med hur man traverserar ett sånt träd. Kommer till och med i kursen 2 använda ett verktyg som heter JQt för att principställa databasfrågor mot ett JSON-träd. Sen kommer vi i sista delen av kursen använda hårdvara. Vi kommer använda våra mobila plattor. Om vi inte har en sån vi vill koppla in till datorn så använder vi en emulator för att köra apparna där. Det blir lite mer native appar och sen kommer vi använda HTML-funktionerna som gör den stora fördelen med en mobilenhet. Vi kommer i kursen 2 titta lite på begränsningar. Dålig nätuppkoppling, vad betyder det för att ladda saker? Hur kan vi cacha data? Vi kommer till och med i kursen 5 titta på hur vi kan göra ett helt offline-läge när vi kommer till att använda mobilen. Sen i kursen 6 så kommer vi använda HTML-nära grejer med karta och så. Vi kommer titta lite på både det här med felsökning men även utvecklingsmiljön av verktygen för helt enkelt att få till en bra utvecklingsmiljö. Det har bristat i tidigare kurstillfällen. Speciellt för 2 år sedan var det riktigt, riktigt jobbigt. Det har blivit mycket, mycket bättre inför förra året och kommer bli ännu mycket bättre i år, tror jag. Men det är lite pil att få till. Men det ska nog bli bra. Kunskap och förståelse. Det här är sådana saker som står i kursplanen och är viktigt egentligen. Vad är det vi ska kunna? Jag tror jag gjorde så här. Vi ska ha HTML, CSS3 och JavaScript. Det ska vi kunna. Vi ska kunna det riktigt, riktigt bra. Vi kommer göra riktigt bra appar och vi kommer göra både responsive design och sen kommer vi göra speciellt i slutet av kursen native design. Så vi försöker efterlikna hur ser en app ut egentligen på iOS. Hur ser den ut på Android? Och sen försöker vi med hjälp av lite både CSS-ramverk men även av egen styling försöka efterlikna det. Um,
Ja, det är det vi kommer jobba allra mest med. Egentligen på styling-sidan. Vi kommer titta lite på, vad ska man säga, usability, tillgänglighet. Hur gör vi ett bra typsnitt för att alla ska kunna läsa det? Vi kommer titta på det idag. Och sen en helt stor del som ni säkert redan märkt är att vi kommer jobba mot ett API. Laga API. Sen i projektet, det ligger till 90% färdigt. Så vill man titta på det så är det, alla krav kommer vara kvar som de är. Det som är kvar är att jag ska spela in lite video och jag ska skapa en liten POP-proxy för vissa API:er som inte riktigt funkar via JavaScript. Så det är det som är kvar, men annars så ligger det klar som det är. Där kommer vi jobba med öppna data. Öppna API. Trevligt. Försöka göra lite coola saker med det. Det har tidigare varit riktigt häftiga appar som har gjorts med det. Och det är ju tillsammans med det här med att göra hybrida webbappar. Och det gör vi ju främst för att komma åt hårdvarunära funktioner. Vi kommer i Qsmon 5 titta lite på hur vi kan göra en offline app, att hur vi kan spara data på telefonen, hur vi kan läsa från den datan och hur vi kan kolla om har telefonen internetuppkoppling eller ej. Och sen kommer vi i Qsmon 6 titta på GPS, vi kommer titta på karta, vi kommer rita ut vår egen position på kartan. Hur vi ger tillstånd för att göra sånt i och med att vi måste göra det. Vi får inte bara rita ut användarens position. Och hur vi använder API för att göra om adresser till positioner på en karta och rita ut dem. Sen finns det ju helt klart en massa verktyg som vi ska titta på vägen. Från och med kursen 2 så jobbar vi med Webpack rakt igenom kursen. Vi tittar även på hur vi kan ladda in NPM-moduler med det. Med Webpack. Hur vi laddar CSS med Webpack. Och hur vi skapar produktionsfiler med Webpack. Och det kommer vi ta i slutet av kursen. Än så länge så kör vi på developer-sättet. Det är smidigast. Det går snabbast. Sen blir vi Webpack-stjärnor sen till slutet. Sen kommer vi att titta på Mithril. Ett JavaScript-ramverk från och med Qsmon 3. Lite och smidigt. Vi kommer att titta även på React, Angular och Vue översiktligt i Qsmon 3. Jämföra lite. Och sen är det Cordova från och med Qsmon 5. Sen är det ju alltid på DBWeb-hemsidan och i kursplanen en sån här rubrik. Litteratur. Mobile HTML5. Kursen är inte särskilt hårt knuten till kurslitteraturen, men det finns rätt mycket matnyttigt. Den är online, så den är gratis. Ibland kan det vara bra att läsa. Den har några år på nacken, men det mesta stämmer i och med att det, den ligger på ett lite högre nivå än kursen i sig. Så den tar upp mycket angående tillgänglighet, hur man designar, hur man använder Touch Event och så vidare. Studielektionsplan. Vi tittar på dem. Studieplanen ser ut så här. En vecka på Qsmon som vanligt. Sen är det uppsamlingshit i sist i augusti och sist i november. Rättningsfönstren ser ni där nere. Så det är ungefär som vanligt. Se till att försöka lämna in i tid. Annars så gör vi lite upprensning ändå. Det brukar lösa sig. Lektionsplanen. Oj. Ska vi se om vi... Så. Ni ser inte så mycket. Jag har försökt skriva upp lite här ute. Vad det kommer handla om. På de olika. Det kommer nu... uppdateras under kursens gång. Sen finns det lite veckor där det på grund av att vi har påsk och vi har första maj och vi har lite sådana grejer
Så till exempel här någon tisdag här, vecka 4 i kursen vecka 17 på riktigt, så blir, i och med det annan dag påsk dagen innan, så blir genomgången på tisdagen, så jag snor Mikaels tid på tisdagen. Sen veckan efter, det 1 maj, så då kör vi allt på måndagen. Men lite sådana saker. Jag kommer nog också skriva ut på Canvas om det innan, bara så alla är med om det. Men det tar vi när det kommer. Man kan titta här om man vill. Först ska jag försöka uppdatera lite under kursens gång. Lördag, viktigt för CSN. Som vanligt, kursmedlemmar 2,5 på HP. Sen blir det ju ett 3-veckors upprop. Först baserat på kursmedel 1 och sen på kursmedel 2. Allt som vanligt. Kursvärdering och kursutveckling. Vi kan titta lite tillbaka på kursen. Just nu är vi i V3. V2 gavs vårterminen 17. Det var första gången jag var inblandad i kursen. Gjorde om den 2 veckor innan kursen började. För att allt hade ändrats precis som vanligt. Det brukar vara så. V1 gavs vårterminen 16 tidigare. V1, jQuery Mobile och sen i slutet av kursen Cordova. En helt annan kurs än vad det är nu. V2 började vi med Cordova rakt från början. Men det strulade jättemycket med miljön. Så kursen 3, eller version 3. Bra stabil version. Kursvärderingen, ja, inte tillräckligt bra. 17, bra 18. Vad gjordes då inför vårterminen 18? Jo, det var en mycket, mycket tydligare struktur och en röd tråd med laga och pit. Ni kommer att jobba med laga appen genom alla 6 kursmän. Sen är det lite 3 delar i kursen. Vanilla JavaScript, JS ramverk och sen native med Cordova. Och sen utnyttjades hårdvaran i mobila enheter i större grad. Inför i år, vi har ju som nästan alltid i alla fall, så har vi ju en utvecklingstråd på GitHub Issues på kursreport. Så vill man följa med där kan man ju gå in och titta. Där brukar vi skriva och diskutera lite hur vi vill utveckla kursen. Den var rätt mycket längre förra året kan jag säga. Så jag har tagit till mig lite av det som stod från förra året. Och har försökt uppdatera artiklarna så det blir lite bättre övergångar. Har tagit in caching lite tidigare. Har gjort om lager och pit, så det är version 2 som några säkert har märkt. Lite trevliga att jobba med. Sen ska vi jobba med Mithril och som vanligt så är det ju JavaScript-ramverk så det uppdateras helt vilt. Jag tog beslutet att vi uppdaterar all Mithril till Mithril 2.0.0 och just nu så är vi bara på Release Candidate 4, så vi ligger verkligen på Bleeding Edge som det heter. Men det ska nog gå bra. Det känns jättetrevligt. De har gjort massa fina ändringar som nu kommer att bli riktigt trevligt att jobba med. Sen hade vi ju förra året kursmän 6 och på tisdagen tror jag kursmän 6, till och med efter genomgången, så släppte Google Maps API-ändringar. Och allt blev annorlunda än vad det har varit tidigare. Så kan det gå. Så inför i år så har vi uppdaterat till OpenStreetMap istället. Alltid bra med open source. Och sen lite mer struktur, lite annan struktur på projektet. Kommer lite större fokus på hårdvaran i mobila enheter. Och vi kommer inte bara jobba med öppna API. Det finns en möjlighet för att ge en extra uppgift att koppla upp sig mot ett autentiserings-API. Så man kan spara lite om data om sina användare om man vill spara likes eller något sånt. Vilket kan vara trevligt, så det är nytt för i år. Nu ska jag bara se om vi inte missar något. Nej, bra. Sen har vi pratat mycket om SPA, Single Page Applications.
Jag tänkte visa en spa. I och med att det här är en hemsida. Som ni ser. Slides finns på webapp.emilfolino.se. Och ja, kursmedet.html är vi på nu. Om man vill titta på det så finns själva slide-motorn på NPM. Så man kan installera slides. Och de finns ju online här. Så vill man titta på slidesen i efterhand så kan man gå till webapp.emilfolino.se och sen kursmed 1 och sen än så länge så finns ju inga för kursmed 2, men där kommer de vara samlade om det är något man undrar sen efteråt. Om man vill så kan man ju titta på det här också. Det finns något GitHub repository och sånt. Så det är de slides vi använder. Nu tror jag faktiskt redan jag har lagt in bensträckaren. Det var ju väldigt tidigt egentligen. Jag undrar om vi bara ska gå vidare och sen tar vi, jag har lagt in mentalt break någon annanstans, så kan vi ju ta bensträckan där istället. Jag tror det skulle ta mycket längre tid. Det gjorde det inte, så jag tycker vi fortsätter. Så nu har vi haft en paus och vi ska då prata om coolaste programmeringsspråket i världen. JavaScript, woho! Vad hände här? Så ska det inte se ut. Titta, så vackert. Det fixade jag precis innan föreläsningen. Syntax highlighting. Coola grejer. Skapa element i domen. Vi tittade ju i måndags, måste det ha varit, på hur vi skapar element i domen. Dokument. Jaha, det är någon som strular med ljuset här. Ungefär så här ser det ut när vi skapar element. Vi hämtar in det ställe vi vill lägga det. Vi skapar ett element med hjälp av document create element-funktionen. Vi lägger till attribut på elementet och sen appendar vi childen. Så låt oss titta lite på document och vad document är. Document är ju en del av browser API och i sig inte en del av JavaScript, vilket vi också sa i måndags. Och jag tror jag har något exempel. Så låt oss testa lite här. Vi kan ju alltid om vi är inne i en webbläsare så kan vi ju alltid dra upp konsolen. Och där har vi ju tillgång till dokument, till exempel. Så ett, det här måste jag nog göra större, misstänker jag. Så ett oerhört smidigt sätt tycker jag i alla fall om man vill testa saker. Det är att sätta så här och skriva. Dokument kan vi ju alltid göra. Och vi kan då titta på de barnen som finns någonstans, children. Vi har då HTML-elementet. Den har barn. Precis som vi förväntar oss. Vi har en head on body. Låt oss gå in i body. Den har barn. Children. Den har en header. Den har en id root. Och där har vi ju vår testosbar. Header. I report för webapp slidesen så finns det även exempel. Så där har jag all koden som vi använder. Eller alla de exempel som jag använder. Och report ligger ju på GitHub. Emil Folino och sen får man nog söka sig fram. Webapp slides och sen kan man ju titta på exempel om man vill. Som om man vill det efteråt. Kan man göra så. Och det är de vi kommer använda under tidens gång. Så låt oss titta lite i strukturen här. Och vi ser ju att den heter header. Och då kan vi ju komma åt header helt enkelt genom att säga get element by ID. Och header.
Och sen kan man ju direkt börja leka. Och man kan ju till och med om man vill. Lägga till saker. Textcontent fungerar ju precis som vilken som helst annan sträng variabel. Så då ändrar vi den. Vi kan hämta ut. Vi har ju möjlighet för att spara variabler. Vår root, document, get element by ID. Jag vet att den heter root. Och till den kan vi då punkt append child document create element vi lägger till en p-tag punkt text content det borde vi inte kunna göra det här vi gör så här. Jag kom lite för långt i tanken, känns det som. Element. Element. .textContent. Jag är en paragraf. Då får vi det tillbaka. Och sen vill vi ju ha root.appendChild. Så. Smidigt sätt att sitta och testa live i konsolen. Man kan hela tiden titta på de olika elementen, se vad de är för, vad de har för attribut. Jag tycker i alla fall att det är riktigt, riktigt smidigt att sitta och leka med det här. Och det är ju även så att vi kan fånga upp elementen som redan ligger i sidan. Så har man något som inte funkar kan man ju alltid fortsätta. Direkt i konsolen. Vi har ju alla tidiga webbkurser varit vana vid det här med att vi har server-side rendered HTML. Att vi har en webbserver, POP-server, en node-server. Spelar egentligen ingen roll som skickar ut en HTML-sida. Och sen där finns all data. Vi behöver inte egentligen ha någon koll på datarepresentationen i JavaScript. Vi behöver inte egentligen veta om det på ett vidare sätt. I den här kursen så skickar vi i princip en tom HTML-sida. Vi ser ju att vi än så länge har en root. Vi kommer till och med ha ännu mindre i vår HTML-sida när vi börjar med Mithril. Och sen renderar vi aldrig den. Och då måste vi ju på något sätt kunna hämta data. Och vi har ju här i kursen ett sätt exempel på XML HTTP request. Hur vi helt enkelt använder det. Och vi har sett exempel på fetch. Fetch använder sig ju av det som kallas promises. Löften. Och i all sin enkelhet så handlar det om att när vi anropar fetch så det enda vi får veta det är att vi någon gång så kommer vi få tillbaka ett svar. Det svaret kan antingen vara bra, då fångar vi upp det med den. Är svaret inte bra så fångar vi upp det med catch. Det har då hänt ett error. Ett löfte med svar som jag sa. Och det är det enda egentligen vi vet. Och då får vi då skriva på den funktionen som tar hand om det svaret. Vill man ha lite mer kött på benet så finns det i spellistan för Linux-kursen tre filmer som först kollar på callbacks, hur vi kan kedja dem och sen hur vi kan bygga om det med hjälp av promises. Så där finns ju, vad blir det, 20 minuters film. Om callbacks och promises. Så vill man ha lite mer kött på benet. Det är ju i en node-kontext. Vilket vi också kommer att köra lite idag. Men det fungerar ju lika bra på i browsern.
Så vill man ha kött på benet så kan man ju ta det där. Men låt oss titta på ett exempel. Jag har skrivit ihop. Kan vi göra lite större. Skriver ihop lite ett exempel. Anledningen till att vi använder set timeout är egentligen inte att set timeout i sig är något intressant. Det är bara för att emulera att vi har en funktion som tar lång tid. Och det visar egentligen på principen lika bra som vilket som helst annat exempel. Så det vi ser här är ju att vi har definierat en funktion, slow function, och vi anropar sedan funktionen. I slow function så sätter vi en timeout, och när tiden en sekund, 1000 millisekunder har gått, så skriver vi ett times up. Så låt oss, jag tänker att jag kör de här exemplen i Node i och med att det visade upp lite tidigare. Jag behöver inte ha hela webbläsaren allt som tillgängligt. Så Node, comm 01 promises. Och vi ser att det händer precis det som vi vill. Men hur vill vi då göra om vi har att vi istället för här för att bara skriva ut, så vill vi returnera ett värde. Vi har fått tillbaka någonting från den funktionen som tog lång tid. Med vanliga callbacks så hade vi nog gjort det på det sättet att vi hade skapat en annan funktion. Handle callback. Och den tar då tar hand om callbacken. Då måste vi skicka med den funktionen till slow function, så vi anropar slow function med handle callback. Och här kommer vi till en rätt viktig del i JavaScript. När vi har definierat funktionen handle callback så finns den som ett värde, och vi har tillgång till den precis som vilken som helst annan variabel. Så vi kan på det här sättet, genom att bara skicka med namnet på funktionen, inte ha med de två parentesen, så kan vi skicka med det som ett värde till funktionen. Och vi kan då i det här fallet döpa om det till callback. Och när vi sedan är klara med funktionen, vi har fått tillbaka vårt låtsas data, så kan vi anropa funktionen. Så if callback, och sen anropar vi helt enkelt funktionen genom att använda parentes. I och med att callback som parameter kommer ha en referens till den ursprungliga funktionen handle callback, så är det den funktionen som sedan anrops. Så bara det att vi döper om den in i funktionen spelar egentligen ingen roll. Så om vi här tar emot message. Vad händer? Och skriver ett message istället för time is up. Så kan vi ju skicka tillbaka vad låtsas. Vårt låtsas returvärde på detta sättet. Så låt oss titta att allt går rätt till, och vi efter en sekund får times up. Men det här blir ju rätt snabbt rätt rörig kod. Så låt oss titta på hur vi kan använda promises för att förenkla i alla fall lite grann. Ett promise är helt enkelt ett returvärde. Så det vi gör i vår slow function är att vi returnerar ett nytt promise. Och i den funktionen som vi skickar med till promiset, där har vi två parametrar. Och vi har då resolve och reject. Och som vi säkert redan har lurat ut, så resolve är när saker och ting har gått bra. Reject är när det gått dåligt. Skickar vi med saker till resolve, så får vi det i den funktionen. Skickar vi med argument till reject, så får vi det i catch-funktionen sen. Så låt oss helt enkelt lägga in den biten där.
Och sen behöver vi ju inte allt det här. Men vi gör så här. Så. Och sen tar vi bort det runt omkring. Och då får vi ju att vi i handle callback istället kan helt ta bort den. Vi kan ta bort den. Vi kan ta bort den. Och vi kan då skriva punkt then function. Och vi döper då vår parameter till message. Då vi vet att just den här funktionen returnerar en message. Och vi kan då helt enkelt skriva ett message. Det här är ju sättet man kan helt enkelt göra sina egna promises när man vill det. Promisifiera sin kod. Och vi får precis som väntat time is up. Låt oss ta det hela vägen och till och med använda i alla fall för databaserna välkänt syntax. Vi skriver async function. Och vi anropar den funktionen direkt. Var message await slow function console log message. Och där har vi ju ungefär det som vi på något sätt hade tänkt oss att man skulle kunna göra med hjälp av returvärde från set timeout med hjälp av promises och async await. Och låt oss bara kolla så att allt är bra ut. Och det gjorde det. Så det här sättet som promise fungerar på, det är så det är implementerat. Och det är ju till exempel så fetcha att man helt enkelt har return new promise och sen gör man saker inuti den. Det tar en liten stund. Och sen resolve eller reject. Reject om något går bra eller något går fel och resolve när saker och ting går bra. Det var den hyfsat korta introduktionen till promise. Om man har mer kött på benet så är det Linux-spellistan som gäller. Sen är det ju alltid mycket prat om det här. ES6, ES7, ES8 till och med. Och det är ju helt enkelt bara de olika ECMAScript-standarderna som är döpts till 5, 6, 7, 8. Den standarden man i alla fall alltid kan utgå ifrån är ju ES6 eller ES5. Ska jag hålla på att inte säga för mycket. ES5. Och det kan man i alla fall utgå ifrån att alla webbläsare har implementerat. Vi börjar också vara i princip med de nya webbläsarna väldigt nära ES6 compliant. Men kör hårt. Vi använder byggsystem och webpack och ramverk och vad det heter sig. Så det är bara att köra på. Se till att det fungerar. Chrome och Firefox. Så går det bra. Jag tänkte vi skulle ta lite om språket JavaScript i sig. Och vi ska titta lite på variable scope och hur vi kan använda closure i JavaScript. Så de som var snabba har sett att jag har en fil här. Common 01 scope. I Common 01 scope så har vi en for loop. Vi har variabeln i som går från 1 till och med 5. Och vi lägger till plus plus. Sen har vi en timeout. Och sen skriver vi ut vilken iteration vi är på. Vad tror vi händer? Vilken utskrift får vi och efter hur lång tid får vi den utskriften? Tror vi intuitivt borde vi få 1, 2, 3, 4, 5 med ett sekunds mellanrum.
Vi tittar vad som händer. Node, kom om 01. Skop. Vi får efter en sekund ungefär får vi iteration 6. Och här ser vi ju ett av problemen med att använda var. Och vi ska titta på ett sätt som vi kan lösa det. Och vi vet ju att variabler har funktionsscope. Så låt oss använda oss av ett välkänt paddy som vi har använt tidigare. En ife. Och låt oss se om det löser problemet. Så vi lägger en ife. Vi vet att vi har funktionsscope. Då borde vi ju på något sätt binda variabeln i till varje loopet med hjälp av en ife. Så låt oss titta på om det löser problemet. Icke. Jaha, nej, men hur gör vi då? Vi försöker att binda om variabeln helt enkelt. Så låt oss ta var j lika med 1. Och sen skriver vi j istället. Så låt oss titta på hur om det kan lösa problemet. Oj, vad ska vi nu? Li 1, det ska det inte vara. Det ska vara li så. Och där ser vi ju att vi efter en sekund får ut 1, 2, 3, 4, 5. Precis som vi egentligen förväntar oss. Men det är ju inte direkt en vidare snygg konstruktion. Och vi kan ju utnyttja att den här delen är det som heter en function expression. Helt enkelt en funktion. Och det här är ju ett helt vanligt anrop av den funktionen. Så låt oss skicka med en variabel och ta emot variabeln. Så. Skickar vi med i. Vi skapar parametern j som blir argument. Bindas om inom funktionen. Har bara det scopet. Och skrivs sen ut. Och vi får rätt utskrift. Men i och med att vi ju nu både i Node och i webbläsaren kan användas av ES6 så byter vi ett var mot let. Och det som är den stora skillnaden mellan var och let är att let har det som heter block scope. Det vill säga att två sådana här måsvingar definierar ett block. Man kan även sätta två måsvingar bara så här ute i vilda luften om man vill. Och här definiera en variabel. Så snart man har två måsvingar så har man ett scope. Men vi testar att vi kan testa den här. Bara så vi ser att det faktiskt fungerar. Så nu har vi let j som ska gå från 1 till 5 och sen definierar vi om let inuti blockskopet. Så borde vi få 1 på alla precis som vi väntar oss. Men låt oss återgå till ursprungliga exemplet och vi kan då titta på om det här verkligen löser problemet. Och det gör det. Och det smidiga med J är att den faktiskt omdefinieras för varje varv i loopen. För annars så hade det inte löst problemet heller, även om det hade blockscope. Så det som egentligen händer är att varje gång vi kommer in i loopen så finns det en variabeldeklaration som automatiskt sätts till värdet från föregående exekvering. Så här har vi alltså sett exempel på hur vi kan använda
scope för variabler och hur vi använder closure. Vi såg ju med ifen runt om. Hur våra variabler binds till det scopet som den exekveras i. Trevligt sätt att använda scope och closures, och ett trevligt sätt att använda block variabler. Eller block scoped variabler. Då så, då tror jag vi tar vår lite längre paus. Vi tar väl mer än de 2 minuter som jag sa här. Ska vi se om vi kan... Det gick inte. Det var ju synd. Vi tar 10 minuter. Så vi tar och gör sådär. Och så fortsätter vi om 10 minuter. Så vi säger 11:06. Och sen försöker vi sträcka på benen lite också. Och efter pausen ska vi titta på typografi. Löste sig med produktdetaljerna, Martin. Det gäller att läsa. Va? Vad fick du för svar? Du borde ha fått 401, va? Det låter inte bra. Det ska ni inte göra. Ska jag returnera 401? Att 401 är rätt svarstatus för när saker och ting är skapade. Jag måste göra...
post products. Ja, vi har två products och sen opinionen skickar man med. Oj, har du night mode i... du behöver inte skicka med den som en... där. Nyckeln ska inte skickas med uppe. Mm. Mm. Men du får ta bort den där. Mm. Ja, det kan du inte göra. Nej, exakt. Man kan inte göra det, men jag gjorde det. Mm. Får du ta bort. Mm. Och sen får man ju gå till body istället och lägga till det. Ja. Ja.
Så ska det vara ljud igen. Sen vi ska börja. Vi får börja. Perfekt. Jag fick en fråga nu här angående hur man skapar egna produkter i Postman. Så jag tänkte vi kunde titta lite kort på det. Och när vi skapar produkter så vet vi ju att det är en post request och vi skickar den till V2 Products. Vi kan ju även titta i lagardokumentationen. Och där ser vi ju to add a product har vi post V2 products. De enda två argumenten eller parametern som är required är name och API key. Så man kan helt enkelt skapa en produkt bara med ett namn och en API-nyckel. Så när vi använder oss av post så skickar vi med dem som body. Vi skickar alltså inte med dem som params i URL:en. Jag skaffade mig en ny nyckel och så skickar vi med ett namn. Och vi kan väl fortsätta på vårt kaktema från tidigare kurser. Så vi skapar en produkt som heter prinsesstårta. Och vi kan skicka med även ett optional parameter, så vi skickar med stock. Och vi har jättemånga prinsesstårta. Så det är helt enkelt sättet man gör det på. Man skriver in URL:en, V2 products, utan några parametrar där. Man går till body, trycker i xwwwformurlencoded. Och sen kör vi API key, name och stock. I det här fallet, man behöver egentligen bara API key och name. Och när vi sen skickar det. Oj, no valid API key. Jag tror jag har fått ett space för mycket här. Så, om man inte skickar med AOP-nyckeln eller om man har fel AOP-nyckel så får man tillbaka det svaret. 401, man är non-authorized. Vi skickar det igen. Men vad fan. Space efteråt också. Nu provar vi. Och då ser vi att vi får tillbaka. Oj, vad mycket produkter som har skapats. Härligt. 470 produkter, det var lite coolt. Och vi får tillbaka exakt det objektet som vi precis har skapat. Så vi får tillbaka med ett autoskapat API, eller ID. Vi får tillbaka prinsesstårta och vi får 12 av dem. Om vi då vill hämta ut alla produkter. Så borde vi kunna göra så. Och sen gör vi så. Sen borde vi rensa ut i slutet också här. Så hämtar vi ut alla våra produkter med den här API-nyckeln. Och vi får då en array. Så det är viktigt att när man hämtar ut alla produkterna så får man en array som man måste loopa igenom för att få ut dem. Vill man bara hämta en produkt så kan man hämta ut med hjälp av ID:et. Products och sen ID är 470. Och då får vi ut det som ett objekt istället. Och det ligger då på dataobjektet här. Så det är sättet man kan göra det på. Vill vi istället till exempel ändra en produkt. Vi kommer göra det här bland annat i kursman 2. Där vi ska ändra, vi ska göra en plocklista. Och när man väl har plockat den så ska man minska antalet produkter som har plockats. Så om det är någon som har beställt
4 prinsesstårtor, så det är 8 kvar. Och då gör vi då en put request. Det är när vi uppdaterar saker. Och vi skickar då product ID ska vi ju ha. ID 470. Jag hoppas de här statuserna ger väldigt mycket. Det blir en hjälp i alla fall. Så vi skickar ID med. När man gör put och delete request så får man ett svar tillbaka som heter 204 no content, så man får inte tillbaka något. Och det följer givna standarder. Så låt oss hämta ut produkten 470 och vi ser då att vi har 8 kvar. Så det är sättet man gör det med Postman. Vi kommer att titta på hur man kan göra det med Fetch och XML HTTP Request nästa vecka. Då så. Vi fortsätter här. Om man råkar skriva fel ID. Det uppdaterar inget annat. Det uppdaterar inget annat. För då. Vad sa vi nu? Och man kan inte uppdatera ID:et. Nej. Mm. Frågan var om man hade råkat göra fel på ID:et. Man kan inte uppdatera ID:et i API:et. Ska vi se hur långt vi kom. Mental break. Låt oss titta lite på. Jag ska se om det finns något. Det finns inget efter. Bra. Så när vi är klara med lite typografi så är vi klara med dagens föreläsning. Låt oss titta lite på typografi och speciellt i hänseenden A11U som är en förkortning. Ni kommer se dem rätt ofta. En annan klassisk är I18N som står för internationalization. Väldigt långt ord, så det är mycket, mycket enklare att säga I18N. A11U står för accessibility. Så det är tillgänglighet. Det är en dålig svensk översättning. Så låt oss titta på hur vi kan göra en bra liten textfylld app som kan visa upp lite av våra ska se om vi kommer åt det här faktiskt. Upload. Jag vill inte där. Bara gå dit. Där fick jag inget henne. Låt oss titta på det bara. Rakt av här istället. Jag har gjort i ordning i Atom. En typography.html. Precis som den som är typografiartikeln. Redovisningstext. Och sen har jag en typography.css. Kan man öppna den härifrån? Open. Show in file manager. Och vi öppnar då upp den. Jaha. Ja. I och med att vi kör mobila enheter så ändrar vi till responsive design mode och tittar lite på den här sidan. I artikeln så använder jag mig av en normalize fil. I det här exemplet har jag gjort vad som väl på något smidigt sätt brukar kallas en poor man's normalize. Jag sätter alla marginaler, alla paddings till noll och sen sätter jag box sizing till border size. Så brukar det väldigt ofta se ut så här ungefär, vilket ju inte är så där jättetrevligt och snyggt. Men det är väldigt smidigt och det blir väldigt likt en normalize på en CSS. Så låt oss titta lite på hur vi kan
använda oss av typografi, vi använder oss av whitespace för att få det här att bli väldigt mycket snyggare. Och sen ska vi ta en titt på hur vi kan använda lite typsnitt på ett smidigt och bra sätt. Så jag tycker vi börjar med whitespace. Och ofta så vill vi ju ha någon form av vi vill ha någon form av padding på sidorna. Det är aldrig trevligt att det är upptryckt mot sidan. Det gör det svårt att läsa. Så vi börjar där. Och vi ser i vår HTML-fil att vi har ett main-element. Så låt oss börja med det. Och helt enkelt ge lite padding i main-elementet. Och vi använder i många fall sådana relativa enheter som det heter. Och jag gillar att använda rem. Man kan lika gärna använda m. Skillnaden på rem och m är att rem alltid utgår ifrån root typstorleken. M utgår ifrån det element som den ligger i. Så har man satt typstorleken i body på 2 eller 48 pixlar, så är 0,6 rem 48 pixlar gånger 0,6 m, där har vi det i precis föräldrans typsnitt. Sen brukar man alltid använda sig av att man vill ha HTML font size och sätta 100%. Det gör vi för att vi vill att användaren ska kunna påverka sin typstorlek. Om man har svårt syn så vill man ofta kunna anpassa typsnittet förinställt. Vi ser att vi fick lite padding både ovan, undan och på sidorna. Och direkt ser vi en stor skillnad i hur bra det ser ut. Så låt oss definiera lite textstorlekar för de olika elementen som vi har. Så vi börjar med H1. Och H1 är ju den största vi har. Så i många fall så får man ligga den rätt stort, så man har möjlighet för att ta stegen neråt. Och jag brukar lägga den någonstans runt 2,4 rem font size. Och vi gör samma för, nu ska vi se vilka vi har. Vi använder ju inspektelement. Vi har H2 och vi har H4 som vi vill designa. Så H2, vi kanske vill lägga den på 2 rem font size. Och i och med att vi någonstans vill landa i att P ska vara en rem. Så vill vi ju att det ska finnas plats för en H3 emellan om vi väljer att introducera en H3. Och H4 ska ju gärna vara större än P-taggarna i och med en header. Så om vi vill att det ska finnas plats för en H3 så kan vi ju lägga H4 på 1,4 rem. Så, låt oss titta på vad det här gör och vilket form av hierarki det skapar. Vi ser ju att vi hela tiden, ju mindre viktigt det blir, också har mindre typsnitt. Sen kan man ju diskutera vad som egentligen är viktigast. Är det frågan eller är det svaret som är viktigt? Så där kan man ju göra ett aktivt val. H1, H2, H4 och P. Sen vill vi ju allt som oftast ha större rad avstånd än default värdet som är 1,15 tror jag det är i webbläsaren. Och man brukar säga att någonstans mellan 1,25 och 1,5 ska vi lägga oss, och jag av någon anledning alltid landat på 1,4. Så det är mitt standardvärde. Vi anger det som
en siffra. Vi anger ingen enhet på den. Och vi ser att vi får lite white space i mellan raderna, vilket kan vara oerhört trevligt. Sen ser vi ju här att allt i princip går i ett. Vi vill skapa lite sammanhang mellan rubrikerna och texten. Och samtidigt så vill vi skapa det som heter vertikal rytm. Så vi anpassar oss efter typsnittet på något sätt. Att vi får en bra vertikal rytm. Vi gör detta genom att räkna ut de som har gått designkursen. Känner igen det här till förbannelse. Ett magic number. Och magic number är i all sin enkelhet typsnittsstorleken för paragraferna eller brödtexten, så vi säger 1 rm gånger radhöjden. Och det blir då vårt magic number. Och då vill vi ange en bottenmarginal som är lika stor som vår magic number. Så vi anger margin bottom 1,4 rm. Vi gör det för H2 med. Det vill vi ha bra. Men vi anger det inte för H4, då vill vi ha ett sammanhang mellan frågan och svaret. Och sen anger vi det igen på vår p-tag. Så det är någonting. Då har vi på ett oerhört enkelt sätt skapa en helt annan struktur, en helt annan läsbarhet och ett helt annat sammanhang mellan svar och fråga än vad vi såg tidigare. Vi kan ju på ett enkelt sätt testa igen, inspektera element och sen går vi helt enkelt in i head. Och sen kan man nog på något sätt göra sådär. Ja, det var inte tanken att det skulle vara så snyggt. Men vi ser ju skillnaden ändå. Vi får ett helt annat sammanhang mellan fråga och svar. Vi får ett typsnitt som är mycket enklare att läsa. Med tanke på radhöjder och så. Låt oss titta lite på typsnitt då. Och vad man ska tänka på. Det finns andra leverantörer av typsnitt. Men för enkelhetens skull så väljer vi att gå till Google Fonts. Och sen är det här ju alltid den stora debatten om man ska ha sans-serif eller serif-typsnitt. Jag tänkte att vi kan ju välja två olika sans-serif-typsnitt och vi kan välja två olika serif-typsnitt och se hur det blir och vilken känsla vi skapar i sidan. Så låt oss välja först två stycken sans-serif-typsnitt och sen väljer vi sen två stycken serif-typsnitt och se hur de blir. Så vi klickar ut alla andra än sans-serif och får då bara upp de som inte har seriffer. Och sen med all vår bra kunskap om vad som gör att saker och ting är lättlästa, då vet vi att bland annat utrymmet innan O och E, C, G, sådana bokstäver, är oerhört viktigt för läsbarhet. Så man ser det vita utrymmet, till exempel in i SO. In och de E är viktigt. Och sen får man ju alltid kom ihåg att det också ska signalera en viss stil. Så jag tycker att vi tar Lato, som den heter. Jag tycker den har stora fina ord. Brödtext är det viktigaste med den här läsbarheten. Så vi tar den och sen för att vi ska ha lite annorlunda rubriker så tar vi Railway. Sen det smidiga med Google Fonts, det är att vi direkt får i princip allt vad vi behöver. Vi tar och importerar typsnittet. Vi lägger det rakt upp, längst upp i vår typografi.css.
Och där får vi då importen av LOT och Rally. Sen vill vi ju tilldela ett typsnitt. Vi vill ha Railway på våra rubriker, det vill säga H1, H2 och H4. Så vi klistrar helt enkelt in. Så. Och H4. Och vi vill sen ha i vår brödtext vill vi använda LOT. Och vi laddar om sidan och vi ser att vi på ett snabbt sätt fick en helt annan känsla på sidan. Det här är nu att byta från standardtypsnitt till något annat. Det är nu det enklaste sättet att vinna över 90% av alla andra webbutvecklare. Så gör det. En sista sak jag tänkte vi skulle göra innan vi kopierar det här, skapa ny typography serif, det är att ofta så vill man inte att typsnittet ska vara helt svart mot en helt vit bakgrund. Man vill gärna att man ändrar från helt svart, det blir väldigt stora kontraster. Man vill ha lite mindre kontrast. Så det vi gör helt enkelt är att vi tar color. Och då istället för att vi helt svart är 0,0,0 så väljer vi att använda till exempel 2,2,2. Väldigt, väldigt mörkgrå. Eller man kan till och med gå så långt som 3,3,3. Jag har faktiskt... vad har vi den då? Vi har inte sliden kvar. Till och med går det över till att använda en ljusare typsnittsfärg. Det ger lite mer avslappnad känsla för ögonen. Det är inte lika hårt svart mot vitt. Så trevligt. Låt oss ta och duplicera typography CSS och sen döper vi om den till serif. Och då går vi till Google Fonts igen och sen bockar vi ut sans serif och klickar i serif. Och igen, samma sak gäller. Vi vill ha stora ord. Vi vill ha mycket mycket plats inuti de här bokstäverna. Ett typsnitt som var med oerhört länge och som är erkänt att det är väldigt läsbart är Merriweather. Så jag tycker vi tar det till brödtexten. Och sen låt oss se om vi kan hitta något som inte riktigt är likt. Och vi kan väl ta en sån här för rubrikerna. Och sen, nu har vi ju kvar de gamla, så de vill vi inte ha, så de tar vi bort. Och vi får vår import URL här. Vi tar och väljer den. Gå in i vår typography serif. Så, och sen ville vi ju varje gång det står Railway. Vill du bygga det till sin cell. Och varje gång det står sans serif. Till och med där vill vi bygga till serif. Anledning till att vi har den här fallback-fonten som det heter, typsnittet. Att man anger först den, det typsnitt man vill ladda och sen ett typsnitt att falla tillbaka på är att ibland så lyckas vi inte ladda och då tar vi bara serif-typsnittet. Vad heter den andra? Den heter Merriweather. Så låt oss ta Merriweather och lägga in där istället. Så. Vi går dit, laddar om och sen inspektera element head. Vi ser om det går.
Och vi ser ju direkt att vi får en helt annan känsla. Jag kan på något sätt tycka faktiskt att i alla fall brödtexten med Meriwether är lite mer lättläst. Jag gillar att ett serif-typsnitt landar på raderna med hjälp av serifarna. Men det är också lite upp till en själv. Annorlunda blir det i alla fall. Vi kan ju byta tillbaka genom alla dem. Lek lite med det här med både radavstånd, marginaler på sidorna, marginaler under och ovanför rubriker, och inte minst typsnitt, typsnittsfärg. Alltid trevligt att se något där någon har lagt ner lite tanke på hur det ska se ut. Det var allt vad jag hade för idag. Ställ frågor i chatten, Gitta i alla fall. Så ska jag försöka hålla lite koll där. Annars så hörs vi nästa vecka på måndag. Då vi ska prata om modulariserad kod och webpack och lite sånt. Jag är kvar i chatten en liten stund. Annars så stänger jag om det inte är några frågor. Ja, det är bara, det finns ju deregister. Du kan bara avregistrera dig. Så ta bort allt data. Det kan vi ju nästan visa. Om man som Martin råkar göra massa fel så kan man så kan man request a personal API key och sen kan man deregister. Där kan man då, vi kan ju se hur många FOP2 och sen ska vi ju se. Borde ha någon API-nyckel någonstans. Postman. Det känns som att jag kanske inför Kursman 2 borde byta om. Byta de här knapparna. I med tanke på att det är det som står på menyn. Vad hade vi där? Och då kan vi klistra in API-nyckeln och deregister och då ska all data vara borttaget med den API-nyckeln. Och vi kan då gå till API documentation. Vi låter det avsluta dagens stream. Hej då!